Välkommen till Dr. Flods utrustningstips. I denna vecka tänkte jag vi skulle prata lite om putterfitting. Hur man provar ut sin putter, vilka huvuden som är bäst för dig, vilken längd som är bäst för dig och varför alla dessa komponenter är viktiga i din puttning. När vi nu provar ut en putter så finns det ju väldigt många olika huvuden att välja på. Jag har tagit med mig några stycken idag som jag tänkte att vi skulle kika lite närmare på. Vad de har för fördelar och varför. Börjar vi med den lite större. Här har vi från Odyssey, den heter Ten. Och här har vi även Triple Track. En lite större putter kan vara bra för dig som behöver hjälp med siktet. Beroende lite på också vilket öga du är dominant på så kommer du ha mer eller mindre nytta av en stor putter. Jämför vi med den tunnare putten som blir lite mer svårsiktad i och med att vi får ett kortare siktsträck. Vi får även en mindre förlåtenhet i en mindre putter. Träffar vi mer ut på tån så kommer det påverka vart bladet pekar under träffen. Mer jämfört med den större putten. Där vi har ett högre MOI-värde. Vad man har för infästning spelar ju också roll. Tittar vi på den här som har en crank hosel. Där vi då får lite tåhäng. Vi ser att tån hänger ner i det här läget nu. Jämfört med om vi tar den här då. Där tån gör att vi får ett balanserat face. Det beror på infästningen. Och det här påverkar ju. Den här typen av putter vill gärna jobba mera rakt bak, rakt fram. Och vi får lite mindre känsla i vad huvudet gör. Det här betyder absolut inte att det passar alla. Men väldigt många mår bra av lite mer stabilitet i sin puttning. När vi tittar på skaftlängden så tycker jag att det kanske är det absolut viktigaste. Just för att vi ska veta hur vi ska stå till våran putter. Med mina preferenser om uppställning så kan vi se här att överarmarna in till kroppen, underarm och skaft i en linje. Om jag här nu fäller mig framåt och har rätt längd på min putter, ja då kommer ögonen hamna rakt över putten. Hade du nu haft en för kort putter i det här läget, ja då kommer ögonen hamna utanför putten. Där. Då hamnar de ju där ute, men putten hamnar ju här inne. Och det här påverkar ju hur vi pendlar putten fram och tillbaka. Så för att få ett så rakt stroke som möjligt, försök att ha ögonen över bollen. Och då är det ju skaftlängden som avgör. Så med dessa grejer, när du provar ut en putter, se till att du får rätt längd på skaftet. En infästning som passar dig beroende lite på om du vill ha en mera tåhängd putter. Alternativt en balanserad putter. Huvudet. Vad vi har för siktmöjligheter. Här har vi en midblade som ligger mitt emellan de två första. Som också har lite mer siktmöjligheter. Så siktmöjlighet. Balansen i putten. Och skaftlängd. Sen självklart. Personlig preferens. Jag har ju mina favoriter och jag är rätt säker på att du har dina favoriter. Så välkommen upp till oss på ACS Golf Center. Gör en utprovning. Var noga. Se till att alltid prova innan du köper. Välkommen till oss.